der Baumchen hinterher. Und der Mensch namens Mino in der Nordsee. Men jag är förbannad. Och jag är arg. Jag är ledsen. För att det finns näthål som stjäl mina Mino från min TikTok. Hela tiden. Ni som följer mig på TikTok och Instagram eller någonting, eller på Snapchat eller på TikTok eller vad som helst, så kan någon av er hjälpa mig att anmäla deras konto och blockera. Och ni måste tro att det är jag som äger TikTok och jag äger Instagram och Snapchat. Jag vill inte att någon ska ta mina video. Och jag menar såklart allvar. Att det är inte schysst. Det är inte okej att göra så. Och framförallt är det inte okej att skapa mitt namn hela tiden när jag anmäler och när jag anmäler och flera gånger och så blockerar jag. Och så framförallt tycker jag att folk ska sluta att göra mig arg, ledsen, förbannad. Och sluta göra fake konto på sociala medier. Därför att jag vill inte ha det. Och då måste man acceptera det. Man ska vara snäll. Sprida kärlek. Lyssna på vad sångerska tjejer. Jag har nya låtar som är på gång, ska ni veta. Men jag vill inte ha massa fejkkonto konto på mig på i varken Instagram och Snapchat eller Twitch eller TikTok eller någonting. Det är för att jag tycker inte det är inte så kul med att ha så här fejkkonto. Det är inte så kul, men då måste man ju acceptera det. Att nej är ett nej. Att jag vill inte ha fejkkonto på mig på sociala medier. Jag kan bli hur arg som helst. Och jag kan bli ledsen. Jag kan bli sårad. Men jag vill inte ha. Nej. Ni får inte tänka. Men jag vill inte ha jobbiga tankar som snurrar i mitt huvud. Jag är ledsen och förbannad. Jag vill skrika. Det vill jag ju verkligen. Så att sådana här nätjärn ska förstå mig. Men jag tror inte det hjälper när man skriker. Men det hjälper när man höjer rösten. Som jag gör just nu. Jag tycker man ska vara snäll. Sprida kärlek. Och låta att ha en annan film eller bilder i fred. Jag förstår att någon vill ha göra någonting, men
En farbror eller vad du heter. Eller jag vet inte hur man kallar sig. Jag har lite svårt att säga namnet. Men jag förstår. Och någon skulle gilla. Någon skulle säga att jag är deras förebild eller vad någonting. Men om man ska ha en förebild. Och så ska man inte stjäla de andra video och filmer från TikTok utan att fråga. Man måste fråga innan. Och nästa gång, jag vet att polisen inte kan göra någon gång åt det här, men man kan alltid fråga polisen om hur ska man få dem att sluta stjäla mina video och sådär. Men i alla fall, om de inte kan göra något åt det eller någonting, då ska jag kolla eller fråga någon annan, till exempel personal, mina föräldrar och mina släktingar, släkt och vänner eller vem som helst. Och det här är en väldigt snabb video. Och det här är någonting. Men jag hoppas att folk. Jag hoppas att nätron slutar med att skälla mina videor på min TikTok. Jag ska ha dem lugn och ro. Och ha dem i fred och sådär. Men att stjäla andras video eller att stjäla andras saker, det är aldrig okej att göra så. Så sluta upp med sådana dumheter. Och var snäll och sprid kärlek. Punkt.